insekter. Det finns många insekter i världen, till exempel fjärilar, loppor, galjattbaggar, tvåvingar, näbbsländor, nattsländor, vridvingar, skalbaggar, halsländor, vattennätvingar, nätvingar, jordlös, trollsländor och många fler. Växer bland nässelblad. Sen blir det till en larv. Sen blir det till en puppa. Den är där i cirka 3 månader. Sen blir den till en vacker fjäril. Insekter som pollinerar är förutsättning för fruktodling världen över och exempelvis honungsproducerande bin och silkesmask är insekter som används som nyttodjur. Myrsyra fungerar hos myror som ett gift som används till försvar. Det förekommer att myror lägger ägg på djur eller människor, ofta på huden i öppna sår eller slemhinnor. Nyckelpigor. En nyckelpiga kan vara röd, svart, gul och brun. En nyckelpiga är en liten skalbagge. En nyckelpiga kan bli 1 mm till 10 mm. En nyckelpiga som har 2 eller 7 prickar kallas för gulhörna. Nyckelpiga! Insekter. I Sverige finns det minst 4500 arter skalbaggar och minst 2500 olika fjärilar. Alla insekter har 6 ben. Insekter är den allra största djurgruppen på jorden. Idag känner man till ungefär 1 miljon arter, men forskare tror att det finns över 10 miljoner arter. Källor, Wikipedia, nyckelpigor, insekter, fjärilar, fluga, farliga insekter. Biologi, Sveriges natur, sidan 82, 83, insekter och pages. Elever, Olivia och Janet.